ぶ風がよく似合う国の戦記と人の湯中まで我は愛のため戦い忘れた人のため涙で渡る血の旅サイボーグ戦士たがために戦う。Gandar som reser runt i världen för att tala världsfredens sak som Jesus från Orienten reste hem till Tibet och bodde nu i tempeln som var byggd åt honom. Men Nolan Lee och hans vänner tvivlade på att han var Jesus. Och då trodde snarare han var medlemmar av Nya Svarta Spöken. Nolan Lee och hans vänner sneg sig in på tempeln. Men de hade mött hård motstånd från elaka robotter. Och hade inte kunnat avslöja Gandarus och tempelns hemlighet. Till Tibet när han var 17 år. Därefter återreste han runt i världen och predikade. Nu har han återvänt tillbaka till Tibet. Ja, det är historien. Hur är det med hans födsel och hans bakgrund? Ja, jag vet inte. Det finns inga upplysningar om honom innan han fyllde 17. Det är fortfarande ett mysterium. Trippelspöken bor i Tibet, eller? Va? Han påminner mycket om... En av de där fruktade trippelspökenen. Han föregör att prata fredens sak, men i verkligheten är han svart spöke. Jag har inte tillräckligt material för att kunna bevisa detta, det vet ni. Vi kan bara fånga honom och få honom erkänna allt. Va? De är igång med några mycket farliga projekt där uppe. Vi måste stoppa dem innan det är för sent. Men först måste vi ju hitta dem. Det är vår enda utväg. Ja, i vägen i alla. De börjar tidigt på morgonen. De har bråttom. Hoppsan, Gandur har dragit sig tillbaka till berget. Ja, han är en fin människa och använder mycket tid på att meditera. Ups, kolla den här hönan, den flyger ju. Ja, det var konstigt. Så där långt en höna inte kan flyga, det vet du väl. Har jag gjort något galet eller... Fick du reda på något 007? Man är ingenting av importans som vi brukar säga. Jag tar det lugnt 007. Gandar du uppe i bergen just nu? I bergen? Himalaya. Det heter inte Himalaya, det heter Himalaya. Fattar du det? Han har säkert gått upp dit för att meditera. Mm. Meditera? Han uttänker någon elak plan. Låt oss upp dit för att hitta honom. Det var mycket hårt. Titta, några två kommer tillbaks. Fick du reda på var han är någonstans? Ja, han sitter borta vid vattenfallet på andra sidan berget. Okej då, iväg. Kom allihopa.
gillar säkert Ganduro. Han tror säkert att han kan lura oss. Hur kan han sitta så länge i vatten när det är så jäkla kallt? Han är säkert ingen vanlig människa. Kanske en syborgare som kan hypnotisera och kontrollera folk genom sina naturliga krafter. Låt oss komma iväg. Precis som jag tänkte. Skit! Robert Rufus! Släpp in mig! Det klarar jag. Du fixar Gandaro, okej? Han får inte komma undan. Okej. Nololotta är i stor fara. Vem är du? Då blir man så korkad. Följ med här, hör du. Jesus. En liten storm har gått igenom mitt huvud. Är detta ruinerna efter stormen, eller? Vad snackar du om? Det är rena soldater. De försökte beskydda dig. Beskydda mig? Lägg av. Låt bli med den här komedin. Börja sjunga, Gandaro. Är du Bishun, Bafmer eller Shiva? Va? Vad snackar du om? Han lurar oss genom att säga att inte vet något. Ja, han är mycket envis. Ska det vara nödvändigt att vrida om armen på dig, va? Ja, om du gör det, då börjar han prata och säga vem man är i verkligheten. Vänta! Vad snackar du om, 003? Kan du en levande människa? Är han det? Är du säker? Han är varken en syborg eller en robot. Naturligtvis inte. Jag är bara en munk som har predikat om fred och kärlek på jorden. Han ljuger. Min bakdel gör ont. Ajajajajaj. Varför tar de nya svarta spöken hand om dig då, va? Svara! Jag kan bara berätta vad som hände innan jag började missionera. För den tiden minns jag ingenting. Om man inte är en syborga, då kan inte vara en av de ledande nya svarta spöken. Jag tycker annars han liknar en av dem. Det tycker jag med. Ni tvivlar på allt vad ni ser. Vi kan inte prata ihop, för ni tvivlar och tror inte på mig. Du kan inte övertyga oss om att du har rätt. Kan du visa oss tempeln? Du har väl inga hemligheter där, så du vill inte skada, eller hur, va? Kom äntligen, då ska vi se runt. Jag har min tvivlan. Är den fälla? Även ett barn skulle inte låta sig lura av en sån här lögn. Fälla, lögn, sådana där ord känner jag inte alls till. Vad ska vi göra? Varför tittar ni på mig då? Vad ska du säga till att vara Gandaro, hörde? Va? Nej! Den rollen skulle passa dig fint. Du som är baron och mycket ädel. Kom igen, hörde. 07 går in först, undersöker tempel inifrån. Det är planen, va? Jag har inte önskat mig vara gud. Det här fixar jag, bara lugn, va? Det ska vi se, ska vi se. Sådär, sådär. Ja, den där, va? Ja. Ja, vad tycker ni nu då, va? Den idioten! Gandaros närvaro betyder att vi kunde lura de lokala invånarna och bygga våra underjordiska huvudbas i fred och ro. Han är ett... Ja, han är viktig för Shangri-La-operationen. Få tillbaka sin fart, fattar ni? Gandaro! Och så väl han har kommit tillbaks. Det får jag säga. Hur kan han komma undan 00-syborgarna? Det här kommer fungera perfekt, som gud. Åh,
Titta, Dunderi där borta! Gå, Gannaru! Ja, alltid önskar man bo så här. Trevligt ställe. Tack, välkommen åter, sir. Kanru, Janud, gillar ni stället? Va? Ja, det är mycket trevligt. Vanligtvis så följer jag min mun i en bäck och sover på klippor. Ja, det är min livsstil, men jag tycker det här är enkla och... Detta är vår gåva åt dem här. Jag hoppas ni ska njuta upphullet här. Jag kommer snart med maten. Ska det här först vara måltid? Ja, men det är precis som ni själv önskade, eller? Ja, ja, det stämmer riktigt. Gandalf får inte gå någonstans, kvitta vad som händer, förstått? Ja, sir. Han får inte ens lämna tempeln. Håll ett öga på honom, okej? Svårt att föreställa sig att statyn kan röra på sig. Ja, men den verkar äkta nog. Hoppsan, syran. Varför ser du så sur ut? Var ska ni någonstans, Agandaro? Vad vill ni här egentligen? Jo, vi bevakar er. Det kan vara farligt att gå ut. Stanna här och sov lite istället. Ja, vad tycker ni, men... Ni kan hålla en paus nu, hörni. Jag tycker det är något myst gå med honom. Oss kan han inte lura. Avgång. Yes, sir. Upp nu, gärna komma undan, kvickt som ögat. Jäklar. Kom igen. Var kommer det skriket ifrån? Gandalf. Hoppsan, nu kommer hon. Är det fatt, fröken? Nej, ingenting alls. En mus! Ursäkta att vi störde. En mus. Det är vägen till undertorsen. Ja, det är något... Hoppsan! Precis vad jag tänkte. Det är inte alls någon tempel med nya svarta spöken, så... Det är deras nya hemliga bas. Det är en mus som har snigit sig in i undertorsen. Fångar den omedelbart. En 00 syborgare förklädd som mus. Där borta! Fånga den! Jag känner mig som... Aj, vänta. Stella! Ska ni verkligen vara så många för att fånga en liten mus, idioter? Din sista timme har kommit, 007. Döda honom! Aj, hur visste du vad jag är en syborg? Jäklar! Hur visste du vad jag är en syborg? En idiot som dig kan inte lura mig. En idiot som dig har inte många chanser gentemot mig. Fattar du det, va?
Om ni är ute med mig får ni göra vad ni vill. Förstår ni? Ja. Ta det lugnt. Vi vill ha Gandalf tillbaks. Och du stannar här ända tills han kommer tillbaks. Vi har 007 som gisslan. Kom tillbaks med Gandalf. Hör på här. Ni gör som vi säger. Och då får ni er vän tillbaks. Om inte, då dödar vi 007. Hur vågar han skicka oss en sån här tape? Vi måste gå in på hans krav. Jäklar! Vi måste rädda 007. Vi måste gå in på alla deras krav. Fattar ni? Låt oss få Gandalf tillbaka till tempeln med samma. Den som inte vågar någonting kan inte vinna någonting. Titta 007! Va? Välkommen till vår lilla bostad, kära syborgare. Det var modigt av er att komma hit. Vad vill ni egentligen? Vi vill gärna försöka förstå er. Ingenting, vi försöker bara rädda er, herr Gandaro. Ta av hans kedjor. Jag vill korsfästas istället för honom. Vi önskar er bara tillbaks. Vi är glada för att ni har kommit hem, kära Gandaro. Släpp loss honom! Ja, sir! Döda honom! Jäklar! 007! Så lätt kommer han inte undan. Släng era vapen. Kom igen. Jäklar. Släng era vapen, annars dödar jag honom. Vem är ni egentligen? Berätta för mig. I medlemmar av nya svarta spöken. De nya svarta spöken? Ja, vi använder er för att få vår Shangri-La-operation till att fungera, Gandaro. Använder ni mig? Vi har fortfarande användning för er hjälp. Men ni förstör allting här. Därför måste ni dö, fattar ni? Och vi börjar med den här typen här. Då är Gandaro alltså inte medlem av de nya svarta spöken. Du snackar för mycket för din sjuka moster. Du ska dö nu. Om det inte händer mirakler alltså. Fan, ta dig. Jag avrättar dig med lite elektrisk ström, va? Stanna där, Gandaro! Lägg av, Gandaro! Stopp! Hör du inte vad jag säger? Jag vill inte! Jag måste! Okej, då måste ni dö! Jäklar! Detta! Jo, det var inte så dumma. Jag har fått nog nu. Är du okej? Vänta! Jäklar, han sticker! De hinner inte längre än hit. Ja, så det här är huvudbasen. Varför kallar de den Shangri-operationen? Vilken operation? Vi spränger huvudbasen. Annars blir hela Shangri-operationen avslöjad.
Och det får inte hända. Kära vänner, ni kommer dö ihop med huvudbasen. Adjö! Ja, du går! Jag måste dra till fällan! Om Dr. Gilmore är med oss nu, då kan han förklara oss vad Shangri-La-operationen är för något. Titta, alla statyerna är atombomber som kommer mot oss. Vad gör vi nu? Är det sant? Det finns inget till att förlora. Vi måste iväg för att hitta Shangri-La-operationens hemlighet, fattar ni? Okej. Hittar du något? Nej, inte än. Har du hittat något? Nej. Hej 007. Vad är det här för något? Har du hittat något? Nixie. Vi ses. Vi ses. Tidpunkten närmar sig. Alla måste ut härifrån. Fort. Okej. Gandaru. En sann Guds tjänare som gör en stor insats för freden i världen. Och han förtjänar namnet Jesus från Orienten. Men hans förtid är fortfarande mycket dold. Vad går Shangri-La-operationen ut på? Den operationen som de nya svarta spöken har gjort allt för att hålla hemligt.